Ja, jag ska ju prata om den här Det var inte jag. Delvis den i alla fall. Men jag tror att jag får så småningom börja också med de andra. Hus vid Flonsjön utan namn och rum under golvet lite grann. Den här hade faktiskt en ganska egendomlig början. Och ännu egendomligare var egentligen efter Sjön utan namn, som den andra delen i den här trilogin, De utsatta, att då tänkte jag att jag var klar, för då hade pojken och flickan fått ge sin berättelse från Miss Markransen. Varför vill du inte berätta om din mor, sa läkaren. Jag vill inte berätta om mamma, jag vill inte berätta om pappa eller om någon annan heller. Jag vill inte berätta om någonting. I skolan, från första klass uppåt, ska de alltid ha reda på faderns yrke. Jag bevade för frågan, för jag visste vilka ögon lärarna och skolkamraterna skulle göra om jag sa som det var. Gatufotograf, gårdsmusikant, nasare. Affärsman hände att jag drog till med. Handelsresande. Upptäcktsresande, sa jag en gång. Senare sa jag att han inte hade något arbete. Har han inga arbete, frågade han då. Han är död. Hade mitt liv sett annorlunda ut om pappa fått leva längre än han gjorde? Säkert, liksom mammas och Einars inte minst. Om pappa velat leva, borde jag kanske säga. Varför ska man reda på pappas yrke och ibland också mammas? Vad inbillar hon sig att det avslöjade? Hade det varit möjligt skulle jag ha vägrat att svara. Vilka jag gjorde om någon utanför skolan, frågade. Det är alltså Eva som berättar nu. Förstår du? Ingen hade med det att göra. Ingen hade någonting med oss att göra. Några tackar. Det är ganska svårt att redogöra för innehåll i den där boken. Beroende på att det kommer några vändningar som liksom vänder upp och ner på det som hittills har varit. Det vill jag förstås inte avslöja vad det är. Men man kan väl säga att de här Eva och den här Axel, mannen, det är ju två trasiga människor. Och en fråga som man kan ställa sig är ju om något som är trasigt, två trasiga delar kan bli ett helt. Och man kan ju fråga sig också om de sår som en människa tillfogas som barn, om det överhuvudtaget någonsin kan göra henne till en harmonisk människa. Det kanske går. Ja, jag kan stanna där ett tag och höra om det är några frågor. Vad sa du? Som inte har läst allt du har skrivit, men finns det någonting före huset? Ja då. Finns det någonting före huset? Ja, det gör det. Det finns en hel del. Det började med en väldigt bra titel. En bok, den som jag debuterade, som heter Det finns en krok på vägen till varje revolution. Och det är en ganska galen historia som är... Jag visste ju inte hur jag skulle göra, hur man gjorde. Du kanske missuppfattar min fråga, alltså ja. Den här familjens historia. Ja, familjen bara. Ja, precis. Ja, nej, den börjar med hus vid flån. Och sen Sjön utan namn, Rummande golv och nu den här. Men det är klart att det väntar på sin axel. Men jag vill den här frågan som blev om det fanns någonting före huset vid flod. Den här tredje delen av rummet under golvet, det utspelas ju i en tid före huset vid flod. Ja, det är sant. Att det knyter ihop det är sant. Fast det kom som den tredje. Ja, den kommer som den tredje och frågan är kanske om man kan ju börja med det här rummet under golvet. Men och det är därför den börjar på 1800-talet och går som sagt fram till att huset vid Flon börjar. Så sant som det sagt, instämde pappa och la armen om henne.
sin vackra, kloka, underbara hustru. Thank you.